Hej, jag heter Fredrik och jobbar som cykelinstruktör på Trysilguiden. Idag ska vi gå igenom lite tekniktips som gör att du får en bättre upplevelse i Trysil Bike Arena. Häng med! Nu är det dags för hopp. När vi hoppar så är det viktigt att tänka på att vi startar med små hopp. Vi ska stå upp med sätet långt ner och vara låg i positionen när vi åker in mot hoppet. När vi kommer upp på kanten på hoppet så pressar vi ner cykeln så vi får fart uppåt.